har nöjet Allan att som kommunens kommunfullmäktiges ordförande få framföra ett tack till dig för många år i kommunal verksamhet i vår kommun. Och för denna din verksamhet så har du fått ett hedersomnämnande som vi ska överlämna här om en liten stund. Men först några helt allmänna ord. Du har varit länge med i kommunens tjänst, längre än de allra flesta. Och ditt engagemang har börjat redan 69. Och du har varit med i många olika nämnder som ordförande, som ledamot. Du har också varit ordförande i kommunfullmäktige här, två perioder. Du är fortfarande med i planeringssektionen i kommunstyrelsen, som är ett väldigt viktigt organ. Man frågar sig så här, att hur orkar man vara med så länge och så många saker? Att det är ju trots allt frågan att uppoffra sig och ge en hel del av sin egen tid. Och för att man ska kunna göra det så måste man ju verkligen vara intresserad av det som man sysslar med. Och jag skulle säga att det största beviset på att du verkligen har varit intresserad av den omgivning och den kommun som du bor i, så är det att du har velat vara med och påverka saker och ting under många år i många sammanhang. Och jag vill också tro att ditt engagemang i de här olika, på de olika posterna har ingalunda varit det att du skulle ha själv största nyttan av det här, utan att det skulle ha varit din ledkärna också att försöka få det samhället att funka så bra som möjligt och att alla kommunens invånare, de som bor i din näromgivning, skulle ha en så bra tillvaro som möjligt och det som allmänna förvaltningen och samhälle bjuder på och ska fördela, det fördelas riktigt på riktiga grunder. I det här arbetet deltar ju alla som deltar i ett kommunalt arbete, och om det får vara ledkärnan så då tror jag att man gör också riktiga och fina beslut till allas fromma. Det här tror jag att har varit också din ledkärna under dessa år, för jag har lärt känna dig som en man som vågar ha åsikter och vågar ta ställning. Men också inte på det viset att du skulle ha tagit ställning bara sådär. Att man måste ta någon slags ställning. Utan att ditt ställningstagande och ditt beslutsfattande i olika sammanhang har grundat sig på att du har velat ta reda på hur saker och ting ligger till. Och hur det egentligen är. Och med det som grund försökt fatta riktiga beslut. Det här, så här har jag lärt känna dig, och det här tycker jag är en mycket fin prestation i vårt samhälle att man kan göra på det viset. Man blir ingalunda rik på ett kommunalt deltagande, utan man får verkligen ge sin tid en hel del för att kunna vara med. Men å andra sidan så ger det väl säkert också en tillfredsställelse som du säkert också har erfaren, att du har fått vara med och påverka saker och ting, så då har man åtminstone inte råd att säga att kranka på allting, utan om man gör sitt bästa så då ger det också, som jag sa, en viss tillfredsställelse. Jag ska räkna upp några saker som vi normalt brukar nämna om, påminna oss om vad du har varit med, och det börjar helt från början. Ursäkta mig, jag måste få lite hjälp. Du har varit med redan 69-72, kolonisationsnämndens ordförande, idrotts- och ungdomsnämndens ordförande 69-72, centralvalnämndens vice ordförande 70, kommunfullmäktige ordförande 73-80 och ledamot från 81-88. Samarbetsorganet för pedersörjningen ledamot 73-80. Ordförande för allmänna nämnden 73-80, tekniska nämnden ordförande 81-88, krigagravskommittén ledamot 73-76, byggplankommittén ledamot 77, socialnämnden suppleant 77-80, byggnadsnämnden suppleant 77-80, kommunstyrelsen suppleant 81-90 och planeringssektionen från 85 framåt, där är du fortfarande med och utför ett värdefullt arbete.
För allt det här tillsammans gör mera än berättigat till pension, 78 år, man skulle sätta dem efter varandra. Men så, vi har inte ett sånt räckligt sätt, du ska nog få vara med ännu längre. För allt det här vill jag tacka dig kommunens vägnar och hoppas på många friska år framöver. Jag vill också framföra länsstyrelsens hälsning och gratulation till den utmärkelse som du har blivit tilldelad och som lyder så här. Republikens president har den 6 december 1990 förlänat eder byggmästaren Jan Allan Valdemar Nynäs för tjänstkorset av Finlands lejonsorden och ordenskapitlets vägnar ordens sekreterare. Jag ska inte försöka läsa det namnet för jag vet inte vad det står, men det är så fint skrivet. Jag får tacka för denna utmärkelse och för de orden jag har fått höra från fullmäktiges ordförande. Det är ju även mina väljare som ska ha tack för detta. Det är så när man kastar sig in i kommunalpolitiken så, och råkar bli invald, så ska man ju vara beredd på att jobba. Och för att få någonting utfört så får man ju lägga sin privata tid, och det är faktiskt så att jag måste godkänna att jag har lite hem. Så det här blommorna ska jag väl styra åt frun. Tack för det. Det är, man får ju både beröm och källor om man gör någonting, och gör man mera får man mera och gör man mindre så får man mindre. Men jag försökte åtminstone och försöker ännu vara med lite och jobbar för kommunens bästa. Men under dessa år så det är åtminstone några saker som fastnar eller fastnat på i minnet som tycks vara svårt att glömma. Det är så att när man är i kommunalpolitiken så ska man inte tänka på det när man läxar ner i sängen på kvällen, utan det ska vara bortglömt. Men det är några saker ändå som har lämnat lite på som man nu och då tänker på. Det är ju första elddopet som jag var med, som jag var med om, var när de var planer på att dra in i skola. Det var då början då man fick det första utav de två sorterna som jag nämnde om här, mera och mindre. Sen fick vi ekonomibyar till stånd, fyra skoldistrikt som ska vara verksamma. Skolor i alla blev det beslut på. Och sen blev det mycket arbete med att få vatten och avlopp. Vattnet hade vi ju här på Larmosidan lite bättre av. Avloppet gick bra att ordna från Holm till Jakobstad. Men när vi skulle ha ordnat avloppet för andra sidan så var det nog en jobbig föreställning. Det var då som ordförande jag nämnde, tekniska nämnden där vi jobbar som mest. Och vi fick nog med kommunbyggmästarens hjälp och tjänstemännen här arbetade hårt för att få vattnet ihop hit till Holm, avloppsvattnet på ledningarna ihop. Det var då starka krafter på att det skulle pumpas ut i Fosund, Sund eller dit längre ut eller till Storträsket. Och där fick vi faktiskt jobba för att få det här avloppsledningen genom kommunen, som då var en, som jag ansåg, en livsnerv för vårt vara här i kommunen, att få vårt vattnet, avloppsvattnet bort. Sen att få vattnet till Ögmosidan så gick det bättre i Bosund
där skötte Bosomborna bra om det, men sen på frivillig väg drog jag dig på Näs Västerbyområde. Och där hade vi nog faktiskt på tre personer ganska mycket blöd när vi hade beställt ledningar till hela byn utan att ta in anslutning. Och frågan någon så hade vi beställt ledningar till hela Näs Västerbyområde, så då var det nog lite dåligt med nattstömmen. Att det här klarar av det. Men allt har ordnat sig tack vare goda medhjälpare och besluten har blivit fattade här i kommunen. Jag ska inte fördröja för länge ett sammanträde och försämra i timlen och mera, utan tack ska ni ha alla. Hoppas på god fortsättning. Tack.